Okej, då är vi på plats i Borås på Borås Arena där Malmö FF ska möta Elfsborg i en extremt viktig match. Båda lagen har 3 poäng efter 3 omgångar. Inget lag har vunnit Allsvenskan efter 4 poäng, mindre än 4 poäng efter 4 omgångar. Så att poäng är ett måste både för Elfsborg och Malmö FF. Vi har precis fått startelvorna. Precis som vanligt ska vi ge en kort analys av läget för Malmö FF. I mål, Johan Wieland. Backlinjen har vi Anton Tinnerholm, Kari Andersson, Rasmus Bengtsson och Pakonate. På mittfältet Erdal Rakip, Oskar Lewicki, Anders Christiansen och Jo Ingeberget. På topp spelar Marcus Rosenberg och Guillermo Molins. Det är framförallt 2 platser här som jag vill titta lite närmare på. Det är vänsterbacksplatsen med skiftet då. Det gör som att Jotun petas till förmån för Pakonate. Kanske inte så att Joshua Jotun har varit sämre än någon annan de senaste matcherna här. Framförallt inte de 2 förlustmatcherna mot Jönköping Södra och Sundsvall. Men Allan Kuhn, tränaren i Malmö FF, vill att Jo Ingeberget, vänstermittfältaren, ska få lite mer boll. Att han ska få en lite friare roll offensivt. Och då blir det kanske så att har man Jotun som vänsterback så kanske man inte vågar släppa loss Berget precis lika mycket som man gör om man har en defensivt skickligare Pakonate. Så att där i offensiven får man lite mer kanske av Berget. Sen höger mittfältsplatsen vill jag också kika lite extra på. Erdal Rakip har gjort en del inhopp, spelade från start också mot Jönköping Södra innan han stukade foten och blev utbytt i paus. Där har Vladimir Rodic kanske inte haft sin bästa säsongsinledning och det känns väl helt rätt att skifta där. Rakip kanske lite mer defensiv, söks in lite mer centralt vilket öppnar upp kanten för Anton Tinnerholm, högerbacken, att springa på. Så blir väl förändringarna då offensivt, men jag tror framförallt att Allan Kuhn gör de här förändringarna för att bättra på defensiven. Man har ändå gjort 3 mål mot Norrköping, 2 mål mot Jönköping Södra och 1 mål mot Sundsvall där man dessutom hade extremt många målchanser. Så att offensivt tror jag man är hyfsat nöjd. Men det är defensiven det har brustit i. Och då tror jag att Erdal Rakip och Pakonate kan komma in och styra upp lite grann. Pakonate är ju betydligt mer van än Joshua Jotun med att spela det här klassiska svenska 4-4-2-zonförsvaret. Han har dessutom betydligt enklare att kommunicera med sina medspelare och sina backkollegor. Vilket Allan Kuhn faktiskt var inne på här efter träningen igår. Och sa det som en av de möjliga anledningarna till att han eventuellt skulle då göra det här skiftet. Så att, så ser det ut. Matchstart om ungefär en timme i måste-matchen. Får vi kalla det redan nu? Ja, jag tycker vi gör det. Måste-matchen mellan Elfsborg och Malmö FF på Borås Arena i Borås.